Nu lagom när sommar och semestermånaderna stundar öppnar också den nyanlagda ställplatsen för husbilar upp i Köping. Platsen är intill den inre hamnen och vid en yta som tidigare använts sporadiskt men som varit långt ifrån optimal. Jag har ju hållit på länge med olika turer med vart man ska ställa sig när man har husbil i Köping. Men den här platsen är nu för åtta bilar och den kommer öppnas så fort som möjligt. Så Inom de närmaste veckorna skulle jag tro.